Carina Bergs nya livsstil, börjat analysera. Visar nu upp på sina sociala kanaler. Carina Berg, den välkända programledaren och medieprofilen som har tagit hela Sverige med storm. Efter en fullspäckad vår som inkluderat både Melodifestivalen och arbete med sin populära podd, har Carina nu äntligen gått på en välförtjänt semester. Under denna lediga tid har hon hittat nya sätt att koppla av och njuta av livet. Njuter av semestern till fullo. Ja, Carina Berg har verkligen blivit ansiktet utåt för hur du bör spendera din semester i sommar. Njut av naturen, baka, umgås med familj, bara vara i nuet. Jag jobbar som trädgårdskommentator. Då traskar man runt med en kaffekopp, iklädd kläder köpta på byggvaruhus och mumlar omdömen, frågeställningar och analyser av plantor man ser, skriver Carina i sitt inlägg på Instagram. Tack vare semestern har Carina Berg kunnat upptäcka dessa nya hobbys och återupplivat sin passion för både bakning och naturen. Härligt! Hon passar även på att mysa lite extra med barnen och partnern Erik såklart. Vi hoppas du njuter till fullo i sommar, Carina. Christian, Chippen, Wilhelmsson och Oxanas lyxliv i Dubai, så lever de idag. Fotbollslegenden Christian, Chippen, Wilhelmsson och hans fru Oxana har bott i Dubai i flera år. Där lever ett lyxliv tillsammans med sina tre barn. Förhänt berättar Oxana nu om sommarplanerna och om hennes dyra födelsedagspresenter från maken. Den tidigare fotbollsspelaren Christian, Chippen, Wilhelmsson, 44, och Oxana Wilhelmsson, 40, lever ett liv i lyx. De har varit ett par sedan 2006 och nyligen firade de hela 14 år som gifta. Chippen har en lång fotbollskarriär i svenska landslaget och storklubbar som Roma och lag Galaxy bakom sig. Och Oxana har varit en av medlemmarna i gruppen Sunblock och arbetat som modell. Paret har tre barn tillsammans, Naomi, 13, Prince, 11 och Lennox, 9. Familjen är sedan många år tillbaka bosatta i Dubai i Förenade Arabemiraten, där Christian avslutade sin fotbollskarriär. Så lever Chippen och Oxana idag. I Dubai går barnen i en amerikansk privatskola, där alla dessutom går i pappas fotspår och spelar fotboll i Dubai City FC. Nyligen blev 11-åriga Prince också uttagen till Förenade Arabemiratens landslagsverksamhet, något som Aftonbladet rapporterat om. På sin Instagram delar paret med sig om deras liv i Dubai, som av bilderna att döma kretsar mycket kring barnens fotboll, men också resor. Det senaste året har familjen bland annat befunnit sig på Maldiverna, i Japan och i Singapore. Men när hänt nu når Oxana berättar hon att familjen ska spendera en hel del tid hemma i Sverige under sommaren. Framöver ska vi njuta av Spanien med familjen och sedan hem till Gotia Cup där våra två äldsta ska spela med sitt Dubai-lag. Sen hoppas vi på att ta dem lite lugnt med vänner och familjen och koppla av lite innan vi sticker hem till Dubai. Christian, Chippen, Wilhelmsson och Oxana Wilhelmsson poserar framför kameran med sina tre barn. Barnen har matchande rödevitrutiga pyjamaser på sig och även paret är klädda i juliga kläder. Chippens lyxiga present till Oxana, min drömbil. Nyligen fyllde också Oxana Wilhelmsson 40 år. På sin Instagram delar hon med sig av en bild där hon syns firas med lyxiga presenter på sängen.
I bilden syns bland annat paket från det franska lyxmärket Hermès, glittriga högklackade skor, en liten smyckesask det exklusiva varumärket Tiffany Co. och ett paket från hemsidan Myteresa som är återförsäljare för produkter från lyxiga varumärken. Till Hent berättar Oksana att det låg skor och väskor i paketen, men också något annat som Chippen hade luskat fram. Massa krämer och apparater han googlar fram mot rynkor han hade läst att de var bäst på marknaden, skriver Oksana med en skrattande emoji. Exakt vad som finns i de orangea paketen från Hermès vet vi ännu inte, men enligt deras hemsida kan ett par skor eller en handväska kosta allt ifrån 3 800 kronor till över 100 000 kronor. Det var inte illa. Men det var inte allt. Oksana firade födelsedagen hemma i Sverige med familjen, men blev överraskad i förskott i Dubai. I ett meddelande till Hent berättar hon om just varför det blev så. Jag blev firad av Christian och barnen dagen innan vi flög hem till Sverige och orsaken var för han ville överraska mig med den stora presenten, vilken var ju såklart min drömbil.